alltså jag står jättelångt ifrån, men det känns ändå som att jag förstår. Så jag var ju bra på att parkera på sommaren. Alltså, du behöver inte filma mig i fickparkeringen. Okej, kör omtagning då. Första försöket med. Ja, en bil ihop med det. Det är Alex som är det chaufför. Ja, exakt. Så där är jag. Stockholmsparkering. Alexander Holtz och Fabian Zetterlund är två tidigare JVM-profiler som i år har fått göra större avtryck i New Jersey Devils. En Nacka-kille och en värmlänning som bor i samma hus i Jersey City. Visserligen inte i samma lägenhet, men det är dit vi är på väg just nu. Ska du ha mini också? Nej, regular. Ja, jag ska ha mini. Can I do the chicken bacon ranch mini? Chicken bacon ranch? Yeah, the mini one, please. The big one? No, the mini. The medium? Mini. The mini? Mini, yeah. I can do chicken bacon ranch as well. I can do wheat bread, though. Wheat bread? Yeah. Regular, please. Säg något då. Jag ska ju spöra dig på shuffleboard sen. Biljard? Hallå, det kan vi göra. Ja. Vi har ju biljardbord där. Jag såg du spela och var på is med någon. Han ska hålla sig borta. Så hade du Kanada-tröja eller vad fan var du hade för tröja? Han ska hålla sig borta från isen. Fick du mycket var det två år sedan du hade bröt tummen eller sånt där? När ryggen var tvungen att gå runt med gips hela JVM. Det är här jag brukar gå och ta min morgonlöptur på morgonen. Är det? Ja. Den träningen? Ja. Han är så jävla full av skiten med människan alltså. Sjukaste jag har hört alltså. Vem skulle inte säga att ni känner här ute nu och sett till att det ändå är på något vis en nya hemstad? Ja, ganska bra alltså. Alltså man kommer in i det rätt fint direkt alltså, känner jag. Sen har man ju liksom sett vart de andra har varit och få lite tips om restauranger och lunchställen också och sånt där. Så det, ja, jag trivs väldigt bra och det är kul. Hur ofta är ni över på andra sidan då? Det är inte så jätteofta va? Nej. Händer väl då och då någon gång? Om man ska gå in och käka middag någon gång kanske? Ja, eller man har någon på besök så man vill åka över och ja, det vet den vill till New York typ. Ja. Då följer man väl med. Det är inte direkt att man åker in dit varje dag. Men... Nej. Någon gång hit och dit? Det räcker med att man ser det tycker jag. Vi spelar ju så mycket matcher som man hinner knappt. Ja. Nu var det derby här igår. Ni vann, men hur mycket har man börjat byta upp någon form av rivalitetskänsla med Rangers? Nej, men det känns väl som att det alltid har varit alltså, väldigt stor rivalitetskänsla mellan Jersey och Rangers. Så det var skönt att kunna vinna igår i alla fall. Eller dra ifrån lite i tabellen. Men du kanske inte behöver filma det här. Det kommer bli lite greasy känns det som. Ja, inte lite då. Nej. De har inte delat den. Sär. Bor de andra svenskarna? Bokvist bor i... Fan blir det nu då? Precis bakom klockan typ. Va? Nej, det är ju där till höger där. Ja, där är det. Det där höga. Ja, typ bakom lyftkranen där. Jag tror du fick min. Tog ett annat bröd. Jaha. Pingis först. Pingis först. Ja. Sen biljard. Klassisk pingismatch till 11. Förloraren får springa hela vägen ner, hela vägen upp till toppen i trapporna. Hur många våningar är det? 39. 39 våningar. Ja. 38. Våning 13 finns inte. Uff. Men... Alltså, det är så dåligt. Alltså det är ju fan... Tycker myggan är lite jobbig alltså. Du är baconsyke. Krympen är hettat till. Alltså, vad är det som händer? Det är ingen bra pingis just nu. Alltså, det är så mycket spinn. Nej, det var ingen skruv på den där.
10-8. Ja. Då ska du vara jag, eller? Ja, kör. Serva bort sig. 11-8? Ja. Ja, det var lite shake i början där. Alltså. Men, ja, men jag nu fan, kom in i det där alltså. Fick till några smashar. Sen psyket i slutet där. Bara servar ut sig själv. Är det så viktigt där? Jag ledde ju med 10-8. Och då tänkte jag, jag kan ju riska en. Så jag var beredd att bara smasha ut det där på det sista. Det är snabbt, det är det. Jag gav den första. Kan jag få lite sånt där? Så det ska bli jämnare. Vad tror du om chippen här då? Visst, vi kör med chippar, eller hur? Alltså, du vet den. Går över. Det här måste vara med. Du vet, det här kan bli komma på YouTube där. Kan du? Ja. Nej, jag går hem, ja. Jag är klar. Kör nu. Nej, det är ju sjukast alltså. Herregud, på video grejer. Det sjukaste är dock att du sätter den där nere. Jag tar inte med det där, vet du. Jävlar, det, alltså, det var så snyggt. Du vet, det kan ju bli viralt alltså. Ja, det kan det faktiskt. Och så är man iskall på sådana där. Det där kommer vara såhär pool trick shots. Oh, det värsta är att vita hänger med efter det. Men vita också. Ja, bäst när det gäller. Ja, det här är alltså avslutande bästa av tre. Ja. Ja. Vi kör till två då. Ja, först till två. Först till två. Ja. 3, 2, 1, kör. Smart, du vet. Sätt den i mitten. Det är klart han inte når. Oh! Blocken! Det är jävla fusk alltså. 1-1! Ja. Klicks för där. Nej! Det där var inne bäst! Nej! Men där då! Det där är mål! Nej! Nej! Jag kollade! Du! Hallå! Ja, men det där är mål! Jag lovar att det där var mål! Nej, var dömde bort det? Var visst mål! Nej, var dömde bort det? Jag svär på var allt! Var mål! Ingen mål! Kör med. Alltså, det gick ju här! Nej, hela bollen var inte inne. Kolla! Där är det slut. Så ja, det är så man vinner en match. 3-1 vann jag med. 3-1 också. Ja. Yeah. Nej. Piss. Piss spel. Hur är det att bo med Fabbe här då? Nej, det är kul. Vi bodde med tillsammans förra året. Och sen i år bor vi ju samma byggnad men inte samma lägenhet. Så det är skönt att ha sitt eget men ändå ha varandra så nära till om man behöver till hans om man behöver någonting. Han kallade det för junior förut innan du kom ner när vi skulle dra iväg för. Är det som är ditt nya smeknamn bort? Nej, det tror jag inte. Han säger väl så mycket hela tiden. Så nej, det är väl olika smeknamn varje dag känns det. Ja, men det har ju ändå blivit lite känt hemma såklart att du har varit tillsammans med Klara i ett par år nu. Ja, nu har det varit 2 år. Så lite mer än 2 år. Snart 3. Så, ja. Nej, men hon kommer väl hit lite när hon har tid. Det är väl det som kanske är det svåraste för henne. Hon har ju sin musik att tänka på. Så hon kommer hit så ofta hon kan. Så det är väldigt kul när hon är här. Men sen vill jag att hon ska ha sin karriär också. Har du varit med på några turnéer då?
Nej, jag var med och upp någon gång i Gävle i somras och kolla, så det var väl inte jättelångt. Och sen brukar vi åka till Skåne någon gång för där hon sin familj. Så nej, jag försöker hänga med lite, men man tränar så mycket under sommaren så det blir svårt att hänga med också. Du hänger inte backstageområdet än så länge? Nej, inte direkt. Inte direkt. Det är fjärde året jag går in på nu. Just det. I USA är det. Ja. Hur har det varit? Ja, det har varit upp och ner om man ska vara ärlig. Det har varit mycket, mycket nytt. Speciellt första året kommer jag ihåg. Det var svårt, språket var svårt. Hade nästan ingen koll på vad jag skulle... Det enda jag visste var att jag skulle spela hockey. Sen visste jag inte vart jag skulle bo, vad jag skulle köpa för mat och sånt där. Liksom. Det var, allt var ju nytt, liksom. Nytt land. Och som jag sa innan, språket också. Men det gick fort, gjorde det. Man lär sig väldigt, väldigt mycket av att liksom vara på alerten, lyssna liksom. Och ja, så kommer allt med tiden, och det tycker jag även det har gjort också. Nu sitter jag här mitt fjärde år och har faktiskt slagit mig in i världens bästa liga. Och det har gått fort och det har varit upp och ner, men det har varit mestadels bara kul. Kolla där då. Det är skönt. Exotiskt. Stanna lite så vi inte joggar över vägen. Jag tycker det är så jävla läskigt. Ja, de där är så läskiga alltså. Men skön bronsmatchen då. Jävlar vad mål det var. Det är sjukast jag sett, tror jag. Det är lite synd, Kalle Lindblom. Alltså. Kalle Lindblom som var så bra hela turneringen också. Får man sån där avslutar med en sån där match. Men han var bra, han Johnson. Ja, jävlar. Jäklar bra han var. Vart han med i All-Star eller? Ja. Men Hävelid är jäkligt bra tycker jag. Vad är han bra på sättet? Jag fick spela mycket så. Vi ser ni lite på säsongen som har varit för det här då, med tanke på lite svängningar och... Nej, men det är väl som du sagt, det är mycket svängningar. Framförallt för egen del så spelade jag inte så mycket i början. Fick ju, jag tror jag, scratch 12 matcher i raden och sånt där, när vi gick på vår winstreak. Så det var väl lite tufft, men det var ändå samtidigt kul att vi gick så jäkla bra. Så var jag och Ellen sväng. Kom tillbaka och sen dess har det varit lite... Ja, gått lite upp och ner. Men det känns som att man börjar stadga sig lite mer och mer för varje match som går. Men det känns som att vi måste hitta ett sätt att vinna de där matcherna som vi vann igår typ. Alltså det är ju sådana matcher vi måste lära oss att vinna oftare. För det är ju ändå tight liksom. Alla matcher, alla lag har ju sina egna spelsystem och alla kommer ju pre-scout och allt sånt där liksom. Så det kommer bli tight eller liksom. Det bästa lagen jag mött hittills. Jag skulle säga Colorado alltså. Sen har vi McDavid och Draisaitl Edmonton också. Och de är så jäkla bra alltså. Jag tycker Mika är jäkligt bra. Ja, han Mika är riktigt bra alltså. Vi är rätt bra i år också så. Nej, exakt. Yes, exakt vad jag ville.